Da skal vi videre. Dagens første innleder professor i sosialpsykologi ved Linnéuniversitetet i Kalmar i Sverige. Tema for hans forelesning gatekultur, ny etnisitet og narkotika. Ta godt imot Philip Lalandi. Mm. Ja, tack så mycket. Och jättetrevligt att jag blev bjuden hit. Det känns inspirerande. Så inspirerande att jag åkte hit på 8 timmar från Kalmar på grund av flygaskan och allt. Okej, det här då. Jag jobbar nu på Linnéuniversitetet och det är Kalmar och det är Växjö som har slagit ihop Växjö universitet och Kalmar högskola. Alltså jag kommer från och med 1 juli och jobbar på universitetet i Stavanger som forskare där och professor i socialt arbete. Och också högskolan i Malmö. Så jag kommer att kombinera det där. Så att jag kommer att lära mig mycket norsk under den tid som kommer här. Och jag har redan lärt mig en hel del faktiskt. Den här bilden då, det är från ett av mina forskningsprojekt. Alltså jag har varit i det där området väldigt mycket och träffat framförallt unga män då, som har gått in väldigt mycket i kriminalitet, droganvändning och försäljning av droger. Det är som att de har byggt upp en illegal gatukultur tillsammans där med, bland vännerna. Och det här kommer att handla om dem. De här unga männen har sin bakgrund egentligen i Chile. Men jag tror att det här, saker som jag säger nu, kan också relateras till andra grupper. Det handlar inte så mycket om att de är chilenare egentligen. Den där texten då, den undrar väl en del vad den betyder. Och kolla hit kompis, jag är trött på det här sorgsna livet. Vi är bröder här på gatan. Alltid med ett leende och med vrede. Om det händer något i hemmet kan du alltid lita. Kan du alltid räkna med oss. I goda och onda tider. Så att det där är en hyllning till vännerna man har runt sig. Och det här är ett utdrag ur en raptext från en av dem killar jag har träffat här. Så att den beskriver den här starka knytningen till vännerna när man lever i en livssituation som är väldigt svår faktiskt. Svår, ambivalent. Området, boligområdet kallas, eller heter Hageby. Och det är ett område utanför Norrköping, medelstor svensk stad. Och det här området har fått väldigt dåligt rykte och det är väldigt mycket sådana här människor som lever på socialbidrag och annat där. Det har blivit något självuppfyllande profetia. Får det ett dåligt rykte så flyttar vissa människor inte dit. Okej. Och det är där de här unga männen har sin historia och den utkikspunkt vi har här. Jag känner ju det här området bra så jag ser ju andra saker i den här bilden än vad ni ser. Tack vare att jag har varit där och studerat det här etnografiskt. Det är från Pulkabacken där man kan åka skidor, en backe, så tittar man ner över sitt område. Om vi tänker oss de här unga männen som jag ska prata om, när de tittar ner där, de ser inte bara ett område med dåligt rykte, utan de ser ett område som de kan vara stolta över också. De har skapat nästan en slags romantisk version av sina kvarter. Som gör att de ser genom sina existentiella perspektiv, genom sin livshistoria, så ser de saker som inte ni ser. Mm. Så att det är väldigt mycket att man har laddat sitt eget bostadsområde med nästan romantisk betydelse. För att i någon mening kunna känna självrespekt i livet. Känna stolthet över där man är. Det här är vad jag har gjort av etnografiska studier. Jag har gjort väldigt många sådana studier. Etnografiska, det är ju att man går in i miljöer när man studerar. Alltså man lämnar kontoret och man, det är som uppsökande arbete i stort sett. Och man tillbringar mycket tid med folket där. Så att första studien jag gjorde, det var om alkohol. Och hur jag var med unga människor på fester och sådär. Och hörde hur unga människor pratar innan fester om förväntningar och sådär. Och hur man pratar efter, hur man liksom konstruerar vad som egentligen hände på festen och hur det här är förknippat med ett slags identitetsarbete egentligen. Det är inte bara att man dricker eller pratar om alkohol utan det är ett sätt också att definiera sig själv och den egna grupptillhörigheten.
Så att, det, men det var rätt länge sedan nu. Sen då så gjorde jag en bok, Hela världen är din, ett stort forskningsprojekt om Norrköping, då, den här medelstora byn i Sverige som, där det uppstod en lokal heroinmarknad mellan åren 1995 och 2000. Alltså en väldigt stark marknad där 94 så var det bara 4-5 människor som använde heroin. År 2000 skulle myndigheterna räkna till att det var 248 människor som använde heroin. Så att det var vad en del brukar kalla en sån här epidemi, nästan en heroinvåg. Det fanns tillräckligt många människor som kände lite av det här utanförskapet, som liksom sökte med drogers hjälp skapa alternativa världar så att de här storlangarna skulle lyckas och etablera ett försäljningsnät och samla tusenlapp på tusenlapp. Okay. Den finns också på engelska och heter Hooked on Heroin. Sen har jag forskat en del om spel också och varit med sådana här apparatspel som också finns i Norge mycket och stått där bland spelarna och hört hur de pratar och sådär. Även kasinon. Sen den där studien då, Respekt, är den jag ska prata om nu. Så att den, jag behöver inte säga så mycket om det. Idag håller jag också på att följa upp 10 år efter. Vad händer med de här unga heroinisterna som jag träffade år 2000? Hur ser deras liv ut nu när de närmar sig 30-årsåldern? Finns det olika vägar? Vilka vägar har varit framgångsrika? Vilka vägar har varit svåra för de här människorna när det gäller att integrera sig i samhället? Okej, så att det är jag väldigt engagerad i. Jag håller på att försöka träffa folk nu som jag inte har träffat på 10 år. Hela världen är din. Och det är en amerikansk symbol där. Alltså att mycket handlar ju, i langarkretsar handlar ju mycket om pengar. Och genom att tjäna pengar så kan du bli någon. Hela världen är din är egentligen från filmen Scarface. Där budskapet är the world is yours. Du kommer som fattig immigrant till USA. Och du ser all reklam, du ser allting och du tänker, jag vill ha lite av det här. Jag vill ha större kaka än den kakan jag får. Då kan man börja langa för att ta en shortcut, en genväg till att bli en lyckad konsument i linje med den logik som finns i vårt samhälle idag. Att kunna konsumera är att vara en bra människa. Så det var så jag fick. Mycket handlade om pengar, fast det handlade om andra saker också. Sen den här och Respekt. Nu tänker ju ni, när ni ser den bilden, så tänker ni säkert, oj vilka konstiga symboler det är på den. Och ni kan inte läsa och förstå vad de betyder knappt. Och det kommer ni att kunna nu efter om ungefär 40 minuter. Så att det är väldigt spännande för er. Och vad betyder den där biljardboll nummer 2 till exempel? Det kan väl inte betyda något speciellt? Jo, men det gör det faktiskt. Det handlar om identitet. Det handlar om symbol för en gatukultur. En lokal gatukultur. Vad betyder de där? VL där som står där nere. Det kanske en del vet som har sett film. Det är egentligen en amerikansk film där. Och ser också en nödutgång där. Och det var där de här unga männen brukade träffas när de inte kom in på fritidsgården. Så träffas de bakom istället. Och kunde odla sin gemenskap bakom den där busken. Där det inte fanns någon insyn. Så att det var ett perfekt ställe. Och det är inte bara att man kunde hålla på med droger där. Utan man kunde prata om existentiella frågor. Man kunde ge varandra stöd på olika sätt i en svår livssituation också. Ja, så den då, studien då som jag ska prata om nu, den gjordes mellan 2003 och 2008, så det är ganska lång etnografisk studie egentligen, där jag steg för steg har fått mer och mer kontakter med de här unga människorna. Den viktigaste kontakten för mig, det var med en kille som heter Lorenzo, och han är idag i 30-årsåldern då, och då var han i 23. Och honom fick jag kontakt med genom att en av de informanterna i min tidigare studie hade gjort brott ihop, hade gjort kriminalitet ihop med Lorenzo. Och jag hade fått så bra kontakt med den här svenska langaren som jag kallar Salle. Salle kallar jag honom. Så att han introducerade mig för Lorenzo. Och Lorenzo visade sig vara en väldigt viktig figur i det här nätverket i Hageby. Han hade kontakter, han hade respekt. Han hade karisma. Han hade det som behövs. Så att då fick jag kontakt med människor runt omkring där. Det var nästan så att efter ett tag att de stod på kö nästan för att träffa mig. Lorenzo visade vägen där. Så att han tackar ju väldigt mycket i förordet för det också.
Det är mycket här intervjuer och observationer, alltså upprepade intervjuer där man försöker få med också sociala processer. Att man inte bara intervjuar en människa vid ett tillfälle utan att man intervjuar människor i olika livssituationer. När livet är svårt, när livet går bra, när livet är framgångsrikt, när livet är miserabelt, ungefär så. Få med den komplexiteten som livet kan innebära. Mycket observationer också. Jag har varit med till exempel på, dels i området har jag varit när de har gått runt där och så där, och ibland hållit på med illegala affärer, sålt stulna saker och sånt, och lärt känna det här, den här livsstilen som det innebär att hålla på med det där. Det är inte bara kriminalitet rätt och slätt, utan det är också en form av faktiskt sociala möten som sker när man möter någon för att sälja droger och så. Så att det döljer sig mer bakom ytan än bara kriminella handlingar. Jag har också varit med på reggae-festival flera gånger och sovit i tält med de här. Och det var väldigt viktigt för att jag skulle få ytterligare tillträde, att jag skulle få ytterligare acceptans. För då var det som att jag var där på deras villkor. Alltså jag tog ingen marijuana med dem, jag tog ingen rohypnol eller Subutex, utan jag nöjde mig med att dricka öl. Jag har också varit med i Chile med två av killarna. Och fått en rätt nära relation då. Så att det kan man få i den här typen av forskning med vissa. Så att den här forskardistansen raseras på olika sätt. De frågor jag ställer mig, hur har deras liv sett ut? Hur kan man förstå det som skedde ur ett socialt och kulturellt perspektiv? Det som gjorde att de höll på med mycket kriminalitet sen. Att de började langa. Att några av dem började se det som en livsstil, liksom, att det här är mitt yrke nästan. En del inte, en del var mer i marginalen sådär. Inte lika committed till en sån här livsstil med droger och pengar på fickan. Hur hade det som skedde med uppväxten att göra, deras uppväxt, vad de berättar om det? Och också det samhälle vi lever i. Alltså vi lever i ett samhälle där det finns väldigt mycket segregerande och marginaliserande effekter. Som gör att vissa människor har mycket svårare utgångsläge att kunna skapa sig ett integrerat, stabilt, ordnat liv än andra. Vissa får kämpa mycket hårdare. Hur kan man förstå marginalisering? Där är jag i Chile. Jag kan inte visa informanterna för det skulle vara oetiskt att göra det mot dem. Men där är jag i Chile som har gått undan lite för att få en stund för mig själv. Man kan behöva det. Att man, jag är där med mina akademiska böcker som jag känner mig hemma vid. Jag är där vid den svenska flaggan. Jag har ett kosmos av hemma runt mig så att jag kan slappna av där. För ibland när de pratade för snabbt där i Chile, de skämtade snabbt och sådär. Så var det svårt att förstå. Då kunde jag ibland känna mig lite utanför, som att jag inte var med i deras gemenskap. Och då sökte jag mig bort från det också. Och det är liknande processer, fast i mycket större skala, som vi ser i min studie också. Ja, jag är så bra förberedd så att jag hade inte tagit upp boken. Där berättade Lorenzo om varför jag fick komma in hos dem i deras liv. Och det är ju inget självklart. Jag menar, skulle ni släppa in en etnograf och gå nära in på er? Jag skulle nog själv tycka att det var lite jobbigt faktiskt. Någon som hela tiden frågar, vad gjorde du idag? Och så vidare, hur kändes det då? Alla de här frågorna. Men de här tyckte det var viktigt att prata med mig, många av dem. Du ville lära dig, det är därför du lyckas få oss att berätta. Det är att man på något sätt, att deras liv blir respekterat och förstått genom mig. Jag blir som någon slags uttolkare av deras liv som kan lyfta fram det som de har inom sig utåt till andra och till dem själva. Det var många som tyckte att det var kul att det blev en bok om deras liv också. Att det var morsomt, för att använda ett norskt uttryck. Hugo, en annan informant, han säger, du har gjort dig förtjänt av vårt förtroende, förstår du, genom de här åren och så. Alla litar på dig och det är därför man öppnar sig för dig. Det skulle vi inte göra för någon annan. Och det är att man har varit där på reggae-festivalen. Det är att man har varit där. Det är nog väldigt viktigt att just ha varit där. Så Hugo och Lorenzo kommer att dyka upp snart igen.
Och innan jag går in på det så kan man säga sådana här saker också, att människor är ju mer lika varandra än man kan tro, trots att vi människor skapar gränser mellan varandra. Gränser som ibland leder till våld och aggression och så. Men egentligen så är vi väldigt lika varandra, och vi söker alla efter närhet och gemenskap, och ensamheten är människans största fiende. Och det är också så att om ingen reagerar på det man gör, på ens existens, då förtvinar man som individ. Man försvinner som människa i ett sånt sammanhang. Och det finns också väldigt mycket en man vill känna att man duger, och man vill känna att man duger inför andra också. För att det är genom att tolka hur andra upplever en, det är på så sätt man också tolkar sig själv. Så man behöver mötena för att se sig själv. Mötena är grundläggande. Man försöker också undvika skam, situationer med skam, och söka situationer där man istället upplever stolthet. Om jag skulle känna mig jättedålig varje gång jag var här och föreläste, då skulle inte jag fortsätta föreläsa. För jag skulle känna ett sånt obehag och sådär olust inför det. Men känns det bra, känner jag att ni tittar på mig, vi får lite kontakt och så, då blir det stolthet istället. Och det är inte stolthet så här att man står så här, utan det är mer stolthet, en känsla av välbefinnande. Och en känsla av att ens egen identitet är värd någonting. Här är lite teorier om skam och stolthet från en som heter Thomas Scheff. Jag kan bara säga lite kort om det, för de har ändå varit rätt viktiga för mig. Att om man känner skam, då är det egentligen kroppens känsla, kroppens födelse av att vara utanför det sociala sammanhanget. Och det kan vara om man är dålig i skolan, om man ser sig själv som att man är dum i huvudet. Då kan man i många situationer känna vad dålig jag är, vilken misslyckad individ jag är. Jag är en estupidos, jag är en dumskalle. Och så. Och då blir det svaga band mellan den som känner så och läraren också. Och är det mycket så här skam, då kan det också leda till aggression. Att man rätt vad det är en dag får ett, som på svenska säger man, frispel. Förstår man det på norsk? Alltså man totalt brister ut i aggression och slänger biljardbollar och slå gitarrer i väggen, eller vad det nu kan vara frågan om. För att det har varit som en tryckkokare igen med all den skam man har i sig. Skammen gör också att man drar sig undan snarare än att man deltar. Och det stimulerar, kan man säga, sökandet efter miljöer där man inte behöver uppleva skam. Så att det är rätt grundläggande, och det tror jag gäller oss alla på något sätt, om vi tänker efter. Stolthet då, det är känslan av att vara integrerad i det sociala livet. Känslan av att ha rätt resurser och egenskaper. Jag menar, om jag till exempel är på en verkstad, jag kan inte mecka med motorer ett dugg. Då skulle jag känna mig som en alien där nere. Vad ska jag göra? Jag vet inte vad det där är för verktyg. Jag vet inte hur motorn ska låta och sådär. Men när jag är på ett akademiskt seminarium, då känner jag mig mer hemma. För att mina kunskaper och resurser gör att jag känner mig mer hemma i vissa miljöer än andra. Känner du stolthet, då får du lust att delta. Det blir lärande, glädje och påverkan. Ja, så att det här är väl rätt bra begrepp. Då så, flytten från Chile, jag ska berätta lite nu om det här, vad det har handlat om. Jag ska läsa en sak här. År 1987, en svartvit bild från flygplatsen i Santiago. Lorenzo, 6 år, står längst upp i en flygplanstrappa, och man kan se en vinge bakom honom. Lillebror Primo, 3 år, är på väg upp någon meter bakom. Längst ner i trappan står mamma och håller lätt i ledstången. Bilden börjar blekna något, men ändå kan man se ansiktsuttrycken tydligt. Alltså man kan ofta se mycket i foton. Lorenzo ser glad ut. Alltså Lorenzo, som senare blev den viktigaste informanten för mig, och beskriver själv sin känsla inför resan som att de äntligen skulle åka till det land där de skulle få det bra. Lillebror koncentrerar sig mest på att trampa rätt på flygplanstrappan. Alltså det upptar hela Primos fokus, det är att ta sig upp för den där trappan ungefär. Mamma ser lite orolig ut inför den resa till Sverige som radikalt ska förändra hennes och hennes familjs liv. Och hon ska lämna sina 8 syskon också.
pappa är redan i Sverige för att förbereda för familjen. Alltså det här är egentligen beskriver en brytpunkt i deras liv. En oerhört stor sak som händer. Mm. De här kom då, de flesta av dem jag pratade med, de kom andra halvan av 1980-talet. Man brukar kalla det för den andra vågens invandring av människor från Chile. Den första var efter Augusto Pinochets maktövertag den 11 september 1973. Och om man jämför då de som kom i slutet av 80-talet så kom med de som kom på 70-talet så kan man säga att de kom till två olika samhällen, två olika samfund. De första kom till ett samfund som var präglat av progressiva rörelser, som var präglat av vänstern och som såg de som kom för att de flydde från militärdiktaturen som en slags hjältar i kampen mot den onda diktatorn och i förlängningen i kampen mot kapitalismen och USA. De som kommer på 80-talet däremot, de kommer mer till ett vakuum, de kommer till ett Sverige där inkomstklyftorna har börjat växa, där man håller på att montera ner delar av välfärdssystemen. Så att man kommer till två olika. Man kommer mer till en slags mer, kan man säga, individualistisk kultur. Alltså jag tror att det har ändå hänt någonting där. De kommer till ett relativt socialt vakuum. Och många av de här har väldigt svårt att integrera sig med arbete och sånt. De som kom på 70-talet var ofta utbildade, det var ofta studenter, det var fackföreningsfolk och andra. De som kom på 80-talet, slutet av 80-talet, var ofta rätt fattiga och saknade utbildning. Så barnen till de här föräldrarna som kommer när de är 20-25 år gamla, kanske lite mer än det, de var lågt positionerade redan från början. Och långt från tankar om universitet och liknande. Det är ju som, om jag jämför med mig till exempel, om man har en pappa som är chef på museum och en mamma som är psykolog. Då är det inte fråga om man ska börja på universitet. Det är fråga om när man ska börja. Förstår ni? Universitetet är en självklarhet. Det är något som är hemma. Det är något som finns inom mina möjligheters horisonter att realisera det. Men lever man så här som de har gjort, då tänker man nog att det där är ingen värld för mig. Det var rätt mycket sorg och saknad i hemmen som de beskriver också. Uppbrott, separationer. Och det reflekteras lite i den här sångtexten också. Si algo pasa, allá en la casa. Om det händer något i hemmet, kan du lita på oss i allt. Puedes contar a nosotros para todo. Ja. Så att det är, jag ska komma till det snart lite mer. Svårigheter att känna sig integrerade både hos barnen och hos föräldrarna. Det skapas en stereotyp bild av svenskarna som att svenskarna är ett annat folk. Chilenarna, det är de varma, det är de som har hjärta. Svenskarna, det är de som är tråkiga, reserverade, visar inget hjärta, tänker mest på sig själva. Problemet är att vilka svenskar har man mött? På grund av segregationen så har man inte mött andra svenskar än socialarbetare och eventuellt poliser. Och en och annan stödperson i skolan då. Jag ska komma till det snart. Det här att man hyllar det egna genom att jämföra det med något annat. Det kallas också etnoromantik. Så att bilden av Chile blir nästan ännu vackrare än vad den blir vackrare än vad den egentligen är. För jag har träffat jättemånga chilenare som inte visar hjärta. Och jag har träffat en del svenskar som visar hjärta. Så att det är ju en stereotyp föreställning här. Där är en bild från det området och där bodde jag också under en månad i det där gathörnet. Där. Alltså jag låg inte ute utan innanför väggarna. Och längst ner har vi Stilla havet så det är väldigt vackert där. Alltså. Men ni kan också se att det är ganska fattigt här. Det är inte de rika som bor i de här områdena. Så att det finns en sån bakgrund av fattigdom här också. Som gör att man rör sig över Anderna, över hela den latinamerikanska kontinenten, över hela Atlanten till det land långt borta som kallas Sverige. Mm. Det var hit de kom då. Det här Lorenzo har sin livshistoria. Det här Lorenzo säger att det här området, det kan jag lika bra som mina 10 fingrar ungefär.
och han känner sig väldigt hemma här. När han ska in till stan så känner han sig inte lika hemma. Förstår ni? Hans identitet är så relaterad till allt som har hänt här. Det är här han har skapat sin identitet. Mycket sorg och saknad då. Då berättar Lorenzo här att när vi kom hit, jag såg jämt morsan gråta av längtan. Han avbryter sig, han tycker nästan det är lite jobbigt att prata om det här. Hon trivdes inte alls här, han är tvungen att andas ut. Men jag var ju ändå liten, jag var glad, jag träffade kompisarna på gården. Och där ser man också det här lite, att jobbigt, mycket ångest hemma, gården blir på något sätt det man drar sig till. Gatan, det är på något sätt ett embryo till gatukulturen vi kan förstå här. Ett existentiellt embryo. Jag vill se. Mer om saknad, för det kan se ut på olika sätt. Alltså ett viktigt tema för mig var nog ändå saknad. En som berättar att morsan jobbar som städerska på Grand Hotel. Och på kvällen städade hon på sjukhus. Och sen vid 10 då jobbar hon i garderoben på en restaurang. Jag såg aldrig min mamma när jag var liten. Och det är hur man kämpar jättehårt för att ändå ta sig ur en marginaliserad position. Men hur det ändå kan få konsekvensen då att barnen hela tiden får vara mormor och morfar. Det är väldigt vanligt där. Så att det berättar de om för mig. Han berättar att han älskar sin mamma. Han säger för att pappan har stuckit tillbaka till Chile då. Va? Så att han berättar ändå att han väldigt mycket älskar sin mamma. Och här är en annan kille, Miguel då, som berättar att det var de bästa månaderna i mitt liv här i Sverige. För att jag hade min pappa och vi var ensamma eller tillsammans i en stuga. Och det han beskriver här, det är hur han, när de kom som flyktingar till Sverige så fick de bo på en flyktingförläggning i en stuga tillsammans. Och sen efter det här, då var familjen förenad, men kort efter det här så avled hans pappa då. Så att han minns det här som, trots att han är på en flyktingförläggning, så minns han det här som ett väldigt fint ögonblick. En annan berättar där då, det är Enrique, jag har glömt att skriva namnet här. Hans pappa blev kvar i Chile för att det var konflikter inom familjerna som gjorde att pappan inte följde med. Och då beskriver han hur det var när han skulle säga hej då till pappan när de stod där vid bussen som skulle ta dem till Santiago och vidare till Sverige. Att då la han handen här på mitt hjärta, en stor hand, och sa, ta hand om familjen. Och jag, men ska inte du åka med? Och han bara, jag kommer lite senare. Men sen skulle de inte ses på 12 år. Så det var rätt smärtsamt för Enrique det här. Så att det, och när man också har en jobbig ekonomisk situation, det var mycket ambivalens och mycket andra problem. Liksom, då kanske man hade behövt den här saken. Växa upp fort var också ett tema här. Och Hugo berättade att jag ville växa upp fort, jag ville ha bekräftelse, säger han. Och Hugo, kan man säga, på ett sätt har han växt upp fort. Han blev pappa redan när han var 15 år. Han testade hash redan när han var 11 år. Han började sälja heroin när han var 14 år. Han har växt upp fort på det viset. Men jag undrar ändå, vad var det, på vad, frågar jag. Så kommer Hugos svar här. På att jag var någon, förstår du? För i början, när man börjar, och då menar han lite med sig att gå in i lite olagliga saker och sådär med droger och sånt. Stoffer heter det väl i Norge. Då var man ju ingen, för jag var så liten. Och sen när man började komma upp sig lite och få lite mer kontakter och sälja, då blev jag lite mer så här viktig, du vet. Då började man få en högre status och då började man gilla det. Då var det folk som såg upp till dig och de behövde din hjälp, och utan din hjälp så klarar de sig inte. Och det där är en position, att vara en viktig figur. Och där kan många langare ha också, liksom, att jag har varorna som folk vill ha. Det är ett self-empowerment som ligger i det här. Att jag, och sen tror jag också det här med det som Hugo berättar, att han har ju upplevt mycket svårt i livet. Liksom, och då kan det vara så här att man genom att bli vuxen, eller att genom symboliskt gestalta sig själv som vuxen, genom att hålla på med droger och sånt, sådana tuffa saker som stora män håller på med ungefär. Mycket maskulinitet i det här också. Då är det som att man känner att man har mer makt, att man kommer bort från barnets maktlösa position, barnets rädsla inför livet,
att man vill växa upp fort, man vill snabbt bort från den tid man är barn. Ungefär så. Så tolkar jag den. Det är också mycket längtan efter att finna en fast punkt för identifikation som har drivit dem i deras kulturskapande, deras kollektiva kulturskapande. Och ambivalens använder jag det ordet mycket, att man vet kanske inte riktigt vem man är, vart man är på väg, var man kommer från och så vidare. En del av dem är födda i Sverige, en del av dem var några år när de kom till Sverige. Så att deras chilenska identitet är inte given. Och deras svenska identitet är inte given, för att de ses inte som svenskar av svenskar, som de berättar. Lorenzo berättar, när han var lite yngre då, att jag tyckte sådana som försöker bli svenskar, alltså chilenare som försöker bli svenskar, det såg så löjligt ut. Passar inte mig, va? Så jag valde istället att bli chilenare. Fast det, jag tror inte att han valde att bli en speciell typ i så fall av chilenare. En tuff kille med erfarenhet från gatan. I deras grupp så kunde de se de som anpassade sig mer. De som kanske lyssnade på svensk popmusik och sånt där. Va? Som chilenos perdidos. Förlorade chilenare. Så att det fanns där inslaget hela tiden. Att man försöker knyta sig på olika sätt till något. Man måste skapa en etnicitet. Han valde på grund av upplevelser av att inte tillhöra. Att bli chilenare är ett svar på frågan: ¿Quién soy yo? Vem är jag? Och var kommer jag ifrån? Man får skapa det tillsammans i gruppen. Det blir som att man upptäcker också att man är utlänning. Det var många som berättade att när de var barn i början så tänkte de inte på att de var utlänningar. De tänkte att de var barn och det var andra barn. De tänkte inte så mycket på hårfärg och hudfärg. Jag trodde jag var svensk först, säger Gabriel. Därför att jag gick i skolan med bara svenskar sådär. Och det var ju sådär, när de sa att jag inte var svensk på något sätt. Shit, förstår du, jag är utlänning. Jag visste inte, om jag inte är utlänning, om jag inte är svensk, vad är jag då? Och sen berättar han att han tror att det började mycket när han upptäckte de här gränserna som finns. När han åkte till Chile. Och han trivdes inte där. Han såg som en utlänning där också, som någon som kommer utifrån. Så att han fick väl någon känsla av förlorat ursprung på något sätt i den här processen. Och har man den känslan, då försöker man skapa ursprunget på symbolisk väg. Väldigt få möten med svenskar, det var jag inne på förut. Gordo berättar att de har aldrig haft svenska kompisar i familjen. Och jag blev lite förvånad där och ställde frågan, aldrig? Liksom, är du verkligen säker på det? Och han betonar, nej, aldrig. Med eftertryck. Att för många så var jag den första svensken. När jag var i Chile förresten, då såg de mig som den första riktiga svensken de hade träffat. Förstår ni uttrycket? De andra chilenare som egentligen hade bott i Sverige eller fötts i Sverige, de var inte riktiga svenskar. Och de var heller inte riktiga chilenare. Svenskarna, det är det där som jag har sagt förut då. Svenskarna är mer kalla, chilenarna är mer, inte bara chilenarna utan alla latinos är mer känsliga, kan man säga. När man träffar en kompis så är det en kompis. Men inte alla svenskar, alltså. Det är inte helt glasklart det här. För att Raul säger också att man kan ju inte säga att alla svenskar och alla chilenare är likadana. Alla är helt olika. Han visar en mer reflexiv tanke om det där. Det är en sak som är klar, självklart. Jag har kompisar som är svenska som jag kan lita på till max också. Men då ser jag dem inte som svenskar. Och där blir det intressant. Där försvinner stereotypifieringen för att man är så nära de människorna. Så att möten är ju väldigt viktigt då om man ska komma över såna här gränser. Det är det som är det roliga och skrattar till. Det känns närmare med kompisar. Ja, men du ser dem inte som svenskar då? Nej, det är någonting som gör att det inte känns som det. Det är något... Det måste nog vara så att man kommit varandra så nära så att det känns som att man är ett och samma, förstår du? Det är bra uttryckt. Väldigt bra uttryckt. Det säger väldigt mycket. Det här tycker jag säger jättemycket, det som Raul förmedlar här. Bilden av Sverige, den präglas mycket av utanförskap, en känsla att inte passa in. Hugo berättar, varför ska jag känna mig som svensk om inte själva landet ser mig som svensk? Det går inte, mannen, jag kan inte känna mig som svensk för jag är inte svensk.
Alla ser mig som svartskalle och chilenare, för jag är chilenare. Har mina papper som är svenska, men det är det enda som är svenskt. Alltså, han identifierar sig väldigt starkt här. Att han gör det så starkt beror på osäkerhet. En återresa, Hugo berättar. Han är väldigt bra på att berätta, Hugo. Han kommer igång jättemycket när man ställer frågor till honom och berättar och gestikulerar med armarna och sådär. Och säger mannen väldigt ofta. När jag kom ut från flygplanet, han berättade om en resa till Chile som han gjorde för några år sedan. Det var ju så jävla fint att jag började tjuta där direkt. Han började gråta där direkt, säger han. Och jag tror nog att han gjorde det. För jag kollade runt och jag kände mig hemma. Alla var typ svartskallar och pratade ditt språk. Förstår ni vad han säger? Han är lite rolig den där Hugo, fast han säger mycket bra saker. Och många berättar sen då att det var inte när de kom till Chile sen, besökte Chile igen. Chile som de hade romantiserat så mycket. Så blev de alltså inte sedda som riktiga chilenare. De kallade det för sueco culiao, som betyder svensk jävel. Och då fick de jobba ännu hårdare för att bli riktig chilenare där också. Förstår ni? Ett intensivt identitetsarbete. Vem är jag? Det var som Hugo berättade när han, jag var där i Chile och då var han där också. Då berättade han att han tyckte det var jobbigt att de som han bodde hos, det var hans familj, morbror, moster och så. Då köpte de extra fin mat för att han var där. Förstår ni? Det är jättesnällt av dem att köpa extra fin mat, men Hugo tyckte att det var jobbigt. För att det var som att det sa att du är en gäst som kommer utifrån. Du är inte som oss. Det var så han tolkade det. Lösningen då blir att man skapar en lösningen på allt det här existentiell ambivalens och de här segregering, marginalisering. Liksom det är på olika nivåer det här egentligen. Det är att de här unga människorna går ihop och skapar en lokal och global gatukultur. Där man också tar in symboler och uttryck och så från till exempel filmer, från musik, från rap, från reggae. Jag ska komma till det sen. Gatukulturen blir en lösning på existentiella frågor. Man skapar sin egen ordning, man skapar lite grann av sitt eget samfund här. Och den grundar sig hela tiden i en socialt och ekonomiskt marginaliserad position. Så att vi får inte släppa det och bara tänka att det här var något som hände beroende på att föräldrarna mådde dåligt eller något. Vi måste hela tiden relatera det till större strukturer det här. Vi knyter oss starkt till varann. Och det var det de gjorde. De hade upplevt ungefär liknande saker i livet. De kunde förstå varann. De ville fortsätta träffa varann. De ville göra relationerna mer intima. För de upplevde att de hjälpte varann med ett identitetsarbete här. De tänkte också, alltså de sa inte så här, men det som jag försöker framställa det lite mer pedagogiskt. Alltså vi skapar en kultur där vi kan få respekt, där vi kan bli inflytelserika män, där vi kan ha kul tillsammans. Och vännerna blir väldigt mycket lösningen, som jag har varit inne på tidigare. Alonso säger, alla kände igen sig i alla. Alla hade likadana problem med skilda föräldrar eller problem hemifrån och sådana saker. Och då sökte man stöd hos varann. Det här har jag varit inne på tidigare. Man söker stöd hos varann. Det är inte bara ett gäng, ett band med bråkiga ungdomar. Utan det är en slags terapeutisk funktion. Där man går samman för att hantera sin position i samhället och sin livshistoria. Säger jag. Det är ett bra sätt att få någon att berätta mer. Vännerna var ju viktigare än familjen, så man umgicks med dem hela tiden. Man försökte hjälpa varann hela tiden. Tror ni, de är rätt medvetna om det där också, den funktionen med gruppen. Mycket av existentiellt broderskap, och det finns ju andra, om man säger, marginaliserade miljöer där människor kan ha tatueringar som det står one for all for one, till exempel, att vi hjälper varandra, att man skapar små kollektiv av starka relationer. Det är en längtan efter att bli förstådd och innesluten i en stark gemenskap, det är frågan om. Högst mänskliga processer. Storebröder och kusiner är väldigt viktigt. Som en kille berättar, Raul är det faktiskt, som hade det där citatet om att alla chilenare och svenskar är inte lika varandra. Han beskriver sin 5 år äldre storebror Alonso, en av de mest karismatiska personerna här. Han är en stor del av mitt liv, känner jag. Han har funnits, han finns och har funnits när jag än bett honom om hjälp, bett om att prata eller vad som helst. Han har funnits vid mig mycket. Vi har inte haft en pappa en del av livet. Han har fått ta stora roller som en pappa. Han är i stort sett en av de mesta jag känner för i livet.
om man säger så. Jag har träffat Alonso många gånger också. Alonso är en väldigt självsäker kille. Han har suttit i fängelse ungefär 4 år nu. Och han har i vissa lägen då tagit till våld också. Fast inte mot gamla kvinnor eller män som går på gatan. Eller ofta har det varit relaterat till gatukulturen på ett eller annat sätt. Det är ju ofta så. Att han har varit som en role model, brukar man säga, för Raoul. Man söker efter karismatiska förebilder när man befinner sig i det här utanförskapsläget. Så söker man finna personer som man kan komma nära, som man kan relatera sig till, som man kan använda för att ladda i sig själv lite makt, lite trygghet. Lorenzo var en sån. Många som har berättat om Lorenzo att det var så trevligt att vara, det var morsamt att vara med Lorenzo. Man kände sig trygg med Lorenzo, man hade roligt med Lorenzo. Alla sådana här beskrivningar. Här berättar en, om du går på stan med Lorenzo, han stannar 20 gånger. Det är jobbigt att gå med han på stan. Hej, hej, hej. Hela tiden så där stannar. Han går 5 meter och stannar. Hela tiden träffar han folk. Och det man också nog kan säga om Lorenzo att han har ett sätt att röra sig som är lite likt de här rapparna från, en del rappare från USA. Där man rör sig med självsäkerhet och man har en cool, ett sätt att vara cool. Ett sätt att visa att samhället kan aldrig förtrycka mig. Jag må vara längst ner i samfundshierarkin. Men fuck you, ungefär. Och då är det skönt för sådana som Miguel till exempel. Lite yngre, lite mer osäker. Relatera sig till honom. Ta del lite grann av hans säkerhet. Känn dig tryggare i livet med hjälp av Lorenzo. Så att karisma är väldigt viktigt. Och karisma är inte bara det som någon skickar ut. Utan det är också... Det sitter också i ögat på den som betraktar någon karismatisk. Många av er kanske inte skulle se Lorenzo som karismatisk. För ni har inte levt det livet där han blir karismatisk. Inom akademin kanske man ser en professor som karismatisk. Fast den är egentligen i ett annat perspektiv inte alls är karismatisk. Inte skickar ut någonting. Fast man befinner sig i ett sånt miljö. Där man, om man relaterar sig till professorn, kan man få ta del av dens makt lite grann. Förstår ni ungefär hur jag menar? Det är sökande efter miljö där i gatukulturen. Man skapar ett slags alternativt fritidsrum för stolthet och kompetens. Man känner att man är accepterad, man känner stolthet, man känner respekt. Man känner sig inte som dum i huvudet utan man känner sig snarare som smart. Gathörnet kräver inga betyg, inga scheman och så. Så det är en annan, liksom, lite mer ta dagen som det kommer, kultur. Hänga i hörnet pratar många om att de gör. Att de kan vara bakom Elfriti. Kommer ni ihåg den här nödutgången jag visade er förut? I Pulkabacken vid Hageby centrum. Jag får faktiskt öka lite här om vi ska hinna med frågor. Det byggs upp som en slags bild av gatan. I deras kollektivt bygger de upp en bild av gatan. En ytterligare en dimension av gatan kommer fram i deras sätt att se på gatan. Det handlar mycket om att vara man. Att vara tuff och inte vara rädd. Alltså mycket handlar om att skapa det som en del forskare kallar en kompensatorisk maskulinitet som lindrar smärtan inför social marginalisering och utanförskap. Man blir som en outsider, man blir nästan som i filmen som en som vet hur man ska göra, hantera situationen på gatan. Och så. Mycket influerad av populärkultur, rap och reggae och den rap de är influerade av, den handlar ju också om gatan hela tiden, om att visa stolthet i situationer när man egentligen är marginaliserad. Så att den tilltalar ju dem på grund av den här temat som finns i mycket av rappen. Som gör att man inte lyssnar på eller ser kanske andra liksom, svenskar som förebilder. Alltså man ser inte Skavlan som en förebild heller fastän att han är på tv mycket. Utan man väljer andra ikoner. Reggae handlar också mycket om att vara marginaliserad på gatan. I vissa texter kan man nästan få en geografilektion över Kingstons fattiga kvarter. Jonestown, Trenchtown, Ghost Town. Det handlar om att kämpa mot kolonialt förtryck, kämpa mot kapitalet. Babylon som det kallas inom Rastafari. Så att det här använder man också mycket och väver in i kulturen. Så det är inte en ren att man bara tar grejer från vad man tror är Chile. Utan man väver in, man skapar som en slags hybridkultur. Gatan blir en hybridkultur.
Många påverkades mycket av en film som heter Blood In, Blood Out. Och i den filmen beskrivs några unga män som är i ett lågstatusområde, kan man säga, i östra Los Angeles. Hur de skapar en grupp eller ett gäng eller band, säger man i Norge. Och hur man tatuerar sig och så där, och hur man hjälper varandra och så där. Man står nära varann. Och att man ser sig själva i den filmen som kvarterets väktare, som vi skyddar El Barrio. El Barrio, kvarteret. Okej, okay. Och liknande saker. Alltså de här unga chilenska männen fick en väldigt stark identifikation med den här filmen. Och började ta in symboler därifrån. Började använda filmen som en slags referens i sitt eget kulturskapande. Där de skulle skapa sin egen stil. Så att det var väldigt intressant. Och det är också återigen där identifikationen, på grund av att man tycker att de i östra Los Angeles, mexikanerna som lever i östra Los Angeles, lever också ett marginaliserat liv. De kan känna igen sin egen situation i Sverige. Gatukulturen, det är blandning, som jag sa, nya etniciteter. Och det handlar väldigt mycket om klass och genus också. Social position. För att när de tog chilenska symboler till exempel, de tog ord och sånt där, då tog de ju inte från medelklassen, utan de tog ju slangord från gatulivet i Chile. Så att det är identifikationen med en viss klassposition snarare än att det är en identifikation med ett landskultur. Man tog inte katolska symboler och la in dem i gatukulturen heller. Så att det är mycket av intersektioner. Det handlar om både klass, genus, etnicitet, men inte så mycket som man tror. Och också ålder. Väldigt stark knytning till det lokala. Man kunde läsa i tunnlarna där på graffiti Hageby to die for, eller Hageby soldiers. Också till grupper i andra delar av livet, som man, eller andra delar av världen. Kingston, östra Los Angeles, East Harlem, förorterna runt Stockholm och så vidare. Som man känner, vi har levt ungefär liknande liv. Det lokala blir förankringspunkten, men också lite som ett fängelse sen, att man får svårt att lämna det där. Det är nästan som att området blir som en livmoder för vissa faktiskt. Man har svårt att lämna. Man förenar sig i en känsla av alienation. Och det är en svensk forskare också som heter Ove Särnede som har skrivit en bok som heter just Alienation is my nation. För att senare också i deras kulturskapande så umgicks de inte bara med chilenare, utan de började ta in andra människor, kanske från Kosovo, födda i Sverige, från Somalien. You name it. Det blir en mer, kan man säga, internationell gatukultur. Men det som förenade dem var att de hade liknande erfarenheter i livet av att vara utanför samhället. Också sökande efter karisma, det har jag redan sagt, så det behöver jag inte säga mycket om. Mycket om gaturomantik, jag använder det ordet också. Att man genom sina handlingar, genom berättelser och så bygger man upp en bild av det egna utanförskapet nästan som något romantiskt, och där man är en aktiv aktör i någon mening. Man försöker häva ambivalenser. Det är en, kan man säga, gettoromantik också, skulle man kunna kalla det. Om de säger att de lever i ett ghetto, då är det något romantiskt i det kanske. Men om någon annan säger att ni lever i ett ghetto, då kan de bli förbannade också. Ja, det blir ju så att allt det man gör i gatan, liksom, det kommer ju in i ens kropp nästan. Det är som att det insocialiseras i en process. Alla de här mötena, alla saker man har gjort på gatan, det går in i en. Och man har ju inte varit i skolan så mycket. De flesta har ju inga betyg från nian ens. Från sista året på grundskolan. De har ju investerat mycket i gatukulturen istället. Och lära sig på gatan istället för att lära sig i skolan. Gatans lärande är mer spontant. Gatans lärande är mer praktiskt. Vid gatans lärande har du mer närhet ihop med mentorerna än vad du har i den vanliga skolan. Men det skapas ett slags sätt att se världen och tolka världen, dechiffrera världen, som är beroende av ens livshistoria. Och det kallar den franska sociologen Pierre Bourdieu för habitus. Så det gör att man känner sig hemma i vissa miljöer, inte hemma i andra miljöer. Man kan känna skam, stolthet och så vidare. Så det är kopplat till ens känsloliv också. Där har vi Vatos Locos från filmen. Det där Blood In, Blood Out. De skapar ett gäng som heter Vatos Locos. De galna bröderna. Så där ser vi i Hageby att den dyker upp där. Här har vi det här där de försöker stärka den chilenska identiteten under den period. Chile Power.
Och i området bredvid kunde syrianerna skriva Syrian Power, så att det blev lite som ett krig mellan de här grupperna. Hove Sanhede skulle kalla det ett symboliskt gerillakrig. Här behöver jag inte säga så mycket om. Där är biljardboll nummer 2. Oj, det vill jag inte berätta om den, tror jag. Men jag kan säga jättekort, en kille i den här studien, Primo, kommer ni ihåg han som stod och försökte hitta rätt med foten på trappan, flygplanstrappan? När han var 14 år så ville hans mamma, hon längtade så mycket till Chile så hon ville flytta tillbaka till Chile. Men pappan hade integrerat sig mer i Sverige så de fick splittra familjen. Primo följde med mamma till Chile. Han fick en kulturschock där. Man skulle gå i skoluniform och såna här saker. Han tyckte det var jobbigt. Han kände sig som en alien när han var där. Så att han sökte sig bort från skolan, började umgås med ett gatugäng där istället. Och de hade biljardboll nummer 2 som symbol. Så då fick han den genom att han kom in dem och han hjälpte dem med kriminella saker, han hjälpte dem att langa och sådär. Och biljardboll nummer 2, på spanska heter det bolados. Om man uttalar det snabbt så blir det bolados. Och då betyder det flygare, en som flyger. En som använder mycket cannabis och marijuana. Så att det är en sån där förtäckt symbol på något sätt. Och när Primo kommer tillbaka efter 1,5 år, då är han inte lilla Primo längre, utan då är han en person med erfarenhet av äkta gatuliv i Chile. Han blir en inspiratör i den lokala gatukulturen i Sverige. Och fler börjar sätta den där symbolen på sig. För att den symboliserar äkthet. Symbolen blir ett sätt att försöka räta ut det existentiella frågetecknet. Vem är jag egentligen? Jag har en symbol på mig som har att göra med äkta gatuliv i Chile. Alltså måste jag vara äkta. Förstår ni? Där är också Sense, står det där. De håller på med graffiti. Det är en symbol från Jamaica. Då. Sense Mila, den extra fina marianan. Hornplantan, Jamaica. Sen har vi Saludos para Hageby. Hälsningar till Hageby. Apropå att hylla det egna området. Där pulkabacken, där de kunde sitta lite nära skogen för att de ville inte att poliser och socialarbetare skulle komma. Här är skolan där de har mycket berättelser om vad som hände i skolan också. Här är fritidsgårdens nödutgång och där har hänt jättemycket. Den där är en sån där plats som är full med berättelser. Alltså, den är verkligen... Vad handlar det igen? Jag skulle prata fortare i början. Det handlar både om en global och lokal utslagningsprocess och marginaliseringsprocess. Både global och lokal. Och ekonomin nu är mycket global, så att det är olika effekter från en slags segregerande ekonomi som slår igenom på det här sättet i olika delar av världen. Inte bara här, utan i Oslo liksom i... Ja, Paris, vad som helst, you name it. Och det handlar om olika aktörer försök att genom kulturell kreativitet och social mobilisering, för att de gör faktiskt det, ändra sin livssituation. Men lösningen för de här innebär en tilltagande marginalisering. De börjar med droger, de börjar sälja droger, de kommer in i fängelset och så vidare. Så att de blir ännu mer marginaliserade. Ändå försöker de jobba mot sin egen marginalisering. Och sen också en viktig sak, det är högst mänskliga processer som driver den här kulturella kreativiteten, strävan efter erkännande och självrespekt eller respektabilitet. Och också en viktig sak tycker jag, att det som förefaller vara etnicitet i själva verket handlar mer om social och ekonomisk position då. Att det här är inget, de lärde sig inte att langa, någon chilensk kultur som sa när de var små liksom, nu så här langar man alltså, utan det här som har hänt med langningen och allt och deras kultur, det har ju hänt i Sverige faktiskt. Jag tror det var slut där. Ja, det var det. Tack.